Det råder just nu bostadsbrist i nästan hela Sverige. Det här slår hårt mot unga, äldre och de som är nya i landet. I Västra Götaland befinner sig 1300 personer med uppehållstillstånd kvar på asylboende eftersom det saknas bostäder. Sen i september förra året har Lina Mansour och hennes dotter Kamar Shobat uppehållstillstånd i Sverige. Trots det bor de kvar på asylboendet Restagård i Vänersborg i ett rum med två andra personer. Det finns inga lediga lägenheter. En konsekvens av det blir att hon inte kan läsa SFI. För det krävs att hon har ett eget boende. Det råder bostadsbrist i nästan alla kommuner i Västra Götalands län, samtidigt som det också finns bostäder. Men för att komma åt dem så behövs pengar. Linas dagar går åt till att vänta och hoppas. Hon vill ha ett eget boende, kunna starta upp den skönhetssalong hon lämnade i Syrien och återförenas med sin man och deras andra dotter som hon inte sett på över ett år. Kör kjör sab. Kjör jag inte hasse nu. Khalas ade wala shi. Ma bqa fi shi bint bil hayat ta'mli mitl el zalem el kbir aw el mara el kbira aw sajra yabsani. Yani ma fik ta'mli wala shi. Kjör sab enak inte tetrki bint amra shahrin hala isir amra sana w nus. Jag är inte ensam. Jag vet inte vad du vet. Jag vet inte vad du vet.